Gott nytt år! Vi tittar framåt och in i det världsekonomiska året 2026. Vad är osannolikt och vad är osannolikare? Du lyssnar på Världsekonomin. Gott nytt år, Claes. Gott nytt år och god fortsättning. Tack så mycket. Innan vi ser framåt in i det här året som nu precis har börjat så tänkte jag vi skulle titta lite bakåt till en lek som vi lekte i vårt nyårsavsnitt för exakt ett år sedan i den här podden. Kommer du ihåg vad vi lekte för lek? Det var väl just den här leken. Osannolikt eller osannolikare. Precis, jag tvingade dig att välja mellan två osannolika ekonomiska spådomar då för 2025. Och du var tvungen att säga vilken som var då minst osannolik. Och bakgrunden var förstås att det var ett oförutsägbart år, tänkte vi oss. Så nu ska vi få facit. Nu får facit hur det gick för dig. Jag har bara plockat fram ett par som när jag läste dem nu ett år senare var så här, ja men det här var ganska smart av mig att ställa den här frågan. Och ganska smarta svar kanske. Ja, helt okej skulle jag säga. Jag frågade dig till exempel vad som var minst osannolikt. USA och Kina kommer överens gällande handeln eller dollarn kraschar. Det var väl handeln då, hoppas jag. Ja, det var det. Och det var ändå ganska nära vad som hände. Det var ändå någon sorts, kanske inte den här stora jätteavtalet som man tänkte sig, men ändå någon sorts överenskommelse. Så där var vi inte helt fel ute. Nej, dollarn har ju försvagats, men den har inte kraschat. Inte kraschat. Jag menar, båda mina alternativ där var ganska smarta om man får tänka tillbaka på det själv. Ja. En annan sån var, jag ställde frågan, vad är minst osannolikt? Fed börjar höja räntan eller Donald Trump utser en skuggchef till den amerikanska centralbanken som existerar parallellt med Powell. Ja, det var väl skuggchefen. Ja, precis. Avlägset. Precis, och det har inte riktigt blivit så. Inte alls faktiskt. Nej. Men det har ändå Han utser en chef däremot. Han utser en chef. Det är något som vi har att se fram emot 2026 Men jag tycker ändå att det har ändå varit en diskussion om den amerikanska centralbanken. Absolut. Och dess självständighet som inte är allt för långt från det här då förstås överdrivna alternativet som jag gav dig för ett år sedan. Men Fed har inte heller höjt. De har inte höjt. Nej, båda var osannolika, ingen hände. Ingen hände, men den ena hände lite mer, skulle jag säga. Fast den inte hände. Okej. Sista grejen från förra året. Jag ställde dig frågan, vad är minst osannolikt? Nvidia blir dubbelt så stort som Apple eller ett stort försäkringsbolag går 2025 i konkurs på grund av extremväder. Och jag tror du svarade Nvidia heter det. Nvidia är inte dubbelt så stort som Apple, men det är större än Apple. Det har hänt under året. Ja. Det är en stor sak. Ja, det är en stor sak, absolut. Det är ju egentligen ett av de stora temana under 2025. Inte bara Nvidia utan hela AI-temat. Precis. Så att överdrivet förstås att Nvidia skulle bli dubbelt så stort som Apple, men vi var ändå rätt på det när det gäller riktningen. Ja. Så även om vi tänkte på många av de här sakerna som väldigt osannolika, det var hela upplägget för den här leken. Det är fortfarande upplägget för den här leken att tänka kring osannolika scenarier som då ändå säger någonting. Så var vi ändå ganska rätt på det, om man får klappa sig själv på huvudet så här. Nu ska vi vara lika rätt på det för 2026. Ännu mer rätt på det. Därför, kära lyssnare, 2026 års omgång av osannolikt eller osannolikare. Hur känns det, Claes Måhlén? Jag är lite nervös. Okej. Nummer 1. En större europeisk bank tvingas stänga dörrarna en måndag morgon efter en cyberattack. Eller amerikanska Fed sänker räntan under 2% och Trump blir jätteglad. Ja, det var bra. Jag skulle ju säga att om Fed har sänkt räntan under 2% så är det en amerikansk recession. Jag har svårt att se det på något annat sätt. Och det är inte så sannolikt? Det kan ju alltid hända vilket år som helst. Ja. Men det är inte riktigt dit vindarna blåser. Cyberattacker är ju trots allt hela tiden pågående. Stänga dörrarna, de menar att de inte just då är fungerande. De är inte fungerande. På hela måndagen? Ja, hela måndagen. Ja, men det skulle jag väl säga att det är... Då är Fed-sänkningen osannolikare. Okej, så du väljer alltså... Så du tror i högre grad på att en europeisk bank tvingas stänga?
Ja, inte för gott. För gott, men en måndag. En måndag. På grund av en cyberattack. Ja. Okej. Cyberattack är då mer sannolikt 2026 än en amerikansk ränta under 2%. Då tänker jag en bank på kontinenten kanske vi ska förtydliga. Större europeisk bank ska det vara. just det. Precis. Okej. Nummer 2, osannolik eller osannolikare 2026. Storbritannien tvingas ta nödlån från IMF, Internationella valutafonden, för första gången sedan 1976. Eller amerikanska Fed inför yield curve control, alltså sätter ett tak på 10-årsräntan. Där de säger att om 10-årsräntan går över, vad ska vi hitta på Claes, 7%, då köper vi obegränsat med obligationer för att hålla den nere. Det här gjorde USA under andra världskriget. Bank of Japan har hållit på och skojat så här lite i modern tid. Vad tror du på? Jag tror båda är väldigt osannolika. Väldigt osannolika. Du måste välja en, Claes. Nödlån från IMF för Keir Starmer i Storbritannien eller yield curve control från amerikanska Fed. Varför skulle man, ska vi ta det här? Varför skulle man? Alltså då handlar det ju om att till att börja med så har man ju då fått en enorm resa i amerikanska räntor. Osannolikt. Ja, av det att man då skulle säga yield curve control. Man kan ju säga då om man får liksom måla lite grann här, så kan man säga att Fed skulle köpa obligationer som de har gjort såklart både före pandemin och inte minst under pandemin. Det kan ju hända. Men det här är några steg till. Men yield curve control är ju otroligt aggressivt från Fed att göra. Vad skulle behöva ske? Ja, men då ska man ju uppleva att man inte har, att man har en räntemarknad som skenar. Räntor som det gjorde ju inte Bank of England till exempel när man gick in och köpte efter Liz Truss-momentet. Så att jag får väl säga att det är... Stackars britterna. För att jag ser liksom inte varför de skulle gå till... Du måste välja mellan de här två. Storbritannien har problem med statsfinanserna. Jo, fast att man skulle ha den typen av problem att man inte kan... Ja. Man har ju en, det är det eller yield curve control. Claes, välj. Säg Storbritannien, kom igen. De kommer inte göra yield curve control i USA, världens största ekonomi. De kommer inte göra det. Vi får säga Storbritannien. Okej, goodbye Britain. Som väl Wall Street Journal skrev sist när det begav sig för britterna 1976. Nu kommer det bli samma sak 2026 enligt Claes Molén. Officiell prognos här. Okej, det här är en lek, Claes. Ja, visst. Osannolikt. Gräma mig. Ja, osannolikt eller osannolikare 2026. Dow Jones faller 25% på en vecka efter en börspåverkande AI-genererad rubrik visar sig vara helt fel. Det är mycket i den. Eller Kinas nya 5-årsplan skrotar officiella BNP-mål och ersätter dem med ett produktivitetsmål. Jag skulle säga att börsfallet är osannolikare. Ja. Varför då? Det finns ju modeller som handlar i nyheter. Men att det skulle få Dow att falla i den omfattningen, det spelar liksom ingen roll att den är AI-genererad. Jag försöker få med många saker absolut. i den. För att det finns ju ibland nyhetsflashar som är fel och så handlas det på det, men det blir ju inte den typen av magnitud. Nej. Så att Kinas produktivitetsmål känns rimligare då. Och det känns rimligare. De kommer med en ny 5-årsplan. Det är väl någonting som kommer här 2026. Och att man då skulle ersätta... Man har ju haft tillväxt som sin grej. Det är väldigt svårt att fortsätta ha den typen av kinesisk tillväxt som man vande sig vid under många år. Man har en minskande arbetskraft. Man har fokuserat mer på produktivitet. Man skulle kunna tänka sig att åt det håll som den kinesiska ekonomin verkar vilja gå så är produktivitet rimligare i mål än BNP. Svårmätt dock. Det är fortfarande osannolikt att man gör den förändringen. Ja, okej, bra. Okej, osannolikt eller osannolikare. Japan får sin första riktiga löneprisspiral på 40 år och tvingas chockhöja räntorna. Du får definiera det hur du vill. Eller Kina stoppar helt exporten av sällsynta jordartsmetaller till USA och EU. Det är osannolikare att Kina stoppar exporten av jordartsmetaller. Så du tror att Japan kommer få löneprisspiral? Det tror jag inte, men den är i alla fall in rimlighetens... Varför kommer Kina? Vi har ändå haft under 2025, som vi förstås nu har lämnat, så har det ju ändå
var en förändring. Jag tror vi gjorde ett avsnitt på det. Alltså handelskriget har bytt natur någonstans när det gick från tullar till att man pratade om olika typer av exportbegränsningar, inte minst när det gäller sällsynta jordartsmetaller som är någonting där Kina är väldigt stora producenter där man sitter på ett vapen, man skulle kunna stoppa det här till resten av världen. Varför är det helt uteslutet att de kommer göra det? De kan göra det. Det är fullskaligt handelskrig med alla tillbudstående medel i så fall. Och det är ju ett krig som alla blir förlorare på, inklusive Kina. Så att Vad skulle hända om de gjorde det? Ja, men det blir ju som en hjärtinfarkt i stora delar av ekonomiska För man behöver de här sällsynta jordartsmetallerna för alla de men väldigt många techprodukter. Brett inom många sektorer. Så att det är inte bara så att det är de mest avancerade chippen som inte typiskt produceras vare sig i Europa eller USA som drabbas, utan det där skulle slå otroligt hårt. Och Japan då? Chockhöjda räntor i Japan. Mer sannolikt då? De har ju börjat få en liten försiktig räntehöjningsbana. Räntor har ju stigit under året 2025. Sådär. Vi ser ju löneökningar som är betydligt högre. Man kan ju fråga sig om det inte är lite av en inflation. Alltså de vill ju ha inflation och de vill ju ha stigande löner som ger inflation. Så det kan väl man tänka sig med en svag valuta dessutom att det där spiller över. Kanske inte så sannolikt, men inte lika osannolikt. Som sällsynta jordartsmetaller. Nej. Sista, Claes. Den svåraste kanske. Osannolikt eller osannolikare. Tyskland plockar helt bort sin skuldbroms och börjar spendera som en normal europeisk stat. Eller Frankrike höjer pensionsåldern till 67. Ja, alltså Tyskland spenderar just nu ungefär som en europeisk stat. Men det är för att de har undantag. Så skuldbromsen är någonting som Tyskland fick in i sin, vilken lag är den i grundlagen? Det kanske det är. Efter finanskrisen 2008, man tror ju ofta att det här är någonting äldre, liksom tysk folksjäl i skuldbromsen, men det är ändå ganska nytt och egentligen också inte varit så aktiv under de åren, för det har varit mest undantag. Ja, precis, mest undantag. Men ändå så här, det är ett bra ord, skuldbroms, och den är ganska hård, 0,3% av BNP jämfört med Maastricht-kriterierna som är 3%. Man har gjort undantag länge, nu gör man väldigt mycket undantag just nu. Att plocka bort den helt skulle väl ändå vara en stor sak. Ja, men ändå osannolikare att Frankrike höjde pensionsåldern till 67. Varför då? För att de har höjt den till 64 från 62 och nu så reverseras den reformen. Att de skulle i bästa fall kan man säga då höja tillbaka den. Men att de skulle höja den till 67, det tror jag inte. I det här scenariot händer det någonting under 2026 som gör att det här... Marknaden sparkar på ut. Det är kaos. Det är totalt, det måste, Och båda de här två, eller hela den här sista, jag försöker peka på någonting som vi pratade om i ett av våra sista avsnitt förra året, alltså den här europeiska krisen som ändå är att Europa har ekonomiska problem som är svårt att se hur man ska ta sig ur. Man är geopolitiskt mer isolerad. Man har väldigt stora problem på många fronter. Alla ropar om att det krävs radikal förändring. Här presenterar jag 2 exempel på radikal förändring. Bort med den tyska skuldbromsen och höj den franska pensionsåldern. Osannolikare att Frankrike höjer. Okej, du tror att den tyska skuldbromsen försvinner. Ja, vi får se. Det var inte frågan, men okej. Det är precis. Osannolikt eller osannolikare här från världsekonomin. Och många osannolika saker kommer säkert att komma upp under våra ordinarie program under 2026. Så torsdagar kommer den här podden ut. Lyssna om du vill följa det som sker i världsekonomin under 2026. Tills dess, gott nytt år. Eller god fortsättning. God fortsättning tror jag gäller. God fortsättning gäller. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.